Vi säger hjärtligt välkomna till ett nytt avsnitt Sparpodden. Denna gång Bostadsspecial med mig och Frida. Och idag har vi med oss Robert Boye från SBAB. Välkommen! Tack för det! Välkommen. Tackar. Eh, boendeekonomi, en fråga som ligger dig ganska nära hjärtat. Absolut. Du jobbar med bostadsfrågor, eh, chefsekonom på SBAB. Stämmer. Eh, och SBAB är ju en bank för bolån och sparande. Absolut. Och, och lite så här Inledningsvis, folk är ju lite nyfikna. Vem är Robert? och Hur landar du rollen som chefsekonom? Visste du det på mellanstadiet? Boendeekonomi och makrofrågor, det är min, mitt livskall. Ja, men faktum är nu att jag jag kom ihåg att jag blev intervjuad av eh, SO-läraren tror jag i åttan eller nian. Hon frågade ah, Robert, vad vill du bli när du blir stor. Och Då sa jag ganska tydligt redan jag ska bli civilekonom. Sa jag då. Aha. Och Sen frågade hon varför det. Nej, nah, det, det vet jag inte. Riktigt. Men Jag hade någon bekant som var civilekonom och tyckte att det där lät ju lite spännande. Liksom. Ja, Faktum var, som blev det ju så. Då. Ja. så att, men jag läste faktiskt fyraårig tekniskt på gymnasiet först. Jag tog en annan, annan väg till ekonomlinjen då på, på, på högskolan. Aha, okay. så att, men att det skulle bli någon form av ekonomi eh, var, var jag ganska säker på. Däremot skulle jag bli marknadsförare, företagsekonom. Men när jag läste första kursen i marknadsföring till jag på död och Sen blev det nationalekonomi och då, bara, då, då var jag hemma. Jag ska läsa nationalekonomi. Nice. Absolut. Och sen har du jobbat med det här i olika roller genom ja. karriären. Jag har ett brokigt förflutet, men innehållsmässigt har det varit ungefär likadant. När jag hade doktorerat först i nationalekonomi så hamnade jag på skatteavdelningen på Finansdepartementet och jobbade med skattefrågor, bland annat fastighetsskatten. Där ringde det arga medborgare var idag och gnällde om fastighetsskatten. Det var de här heta ståren kring fastighetsskatten. Ah, när, när pratar vi nu i tiden? 97 till 00 var jag där. Då. Ja. Och sen blev jag överlockad till Riksbanken, där jag var i drygt sju år. Där kan man ju tro att man ska jobba med penningpolitiska frågor men jag jobbade faktiskt med finanspolitiska frågor för Riksbanken det var ganska få personer som höll på med det. där. Vad är det för fråga intressant. Framför, jag satt med en arbetsgrupp nere på Europeiska centralbanken som bland annat håller och tittar på hur, hur är läget i de offentliga finanserna då i, i EUs medlemsländer eftersom det är viktigt att det fungerar bra även för penningpolitiken. Så det var en grej vi höll på med där bland annat. Ja, men för, för lyssnarnas förståelse, Riksbankens uppdrag är ju i stort penningpolitiskt ja. alltså skilt från politikerna som är finanspolitiskt. Absolut. Eh, enkelt liksom ja. förklarat. Ja. Men det är givetvis så att de går ju ganska mycket hand i hand. Absolut. Riksbanken är ju inte helt liksom eller vilse i form av vad politiker gör och vice versa. Så är det absolut. Eh, så att du, du fick jobba lite länk däremellan. Absolut. Ja. Vad gjorde jag sen då? Måste jag, tänka lite. <laughs> jag gick tillbaka till Finansdepartementet och byggde upp en ny enhet där för makroanalys. Ah. Bland annat Anders Borg var finansminister och min enhet hade hand om att göra bedömningar av reformutrymmet. Hur mycket pengar hade man att göra av med i statsbudgeten på olika saker? Spännande. Sen hamnade jag en kort sväng på, som chefsekonom på Finansinspektionen. Eh, där jag var alldeles för kort, och jag hade lite dåligt samvete för det men jag blev överlockad efter efterträda Gunnar Wetterberg som samhällspolitisk chef på Saco. Och det, det lät så himla spännande, så jag kunde liksom inte tacka nej till det. Ah. Sen hamnade jag på Riksrevisionen, som ni kanske läste om. Mm. <laughs> eh, där jag också var chef, chefsekonom och chef för effektivitetsrevisionen. Eh, där var jag två år. Då. Eh, och Sen så hörde SBAB av sig och ja. lockade mig dit. Jag har varit på SBAB nu i drygt ett år och trivs jättebra. Mm. Härligt! Mm. Kul! Ja. Ja, du, det låter uh, som du har ett gediget CV för diskussionen vi ska föra här i podden. Jag hoppas ja, men, det. Har vi har du hit rätt person. Ja, det har vi definitivt ja, gjort. Uh, du, du kommer att kunna fylla ut våra kunskapsluckor ganska väl. Vi får se. Uh, vi gör ett försök i alla fall. Ja. Men det är så här, vi vill ju grotta ner i boendefrågan och bostadsekonomi. För det här är ju något som berör, ja, i princip, de flesta. Uh, nu är det inte alla som äger sitt boende, men en del eller väldigt många planerar ju att göra det om man inte gör det redan. Det är många studenter som lyssnar. Uh, men sen är det ju också väldigt många som äger sitt boende uh, och går och funderar över, hur ska räntorna stiga? Och, och, och vill ha tips och tricks. Mm. Så det är väl här vi ska försöka mm. grotta oss ner i. Mm. Men jag tänker så här, bara för att måla upp bilden lite för våra lyssnare. Boende uh, eller bostadsekonomi i Sverige i liksom det stora penseldraget. och, och Jag har, uh, likt en tv-kock, liksom tagit ut lite... Uh, förberett lite inför det här. Och Bolån idag uppgår ju till totalt 4 000 miljarder i Sverige. Det är sådana siffra som man inte kan... Det ja, det är svårt den, greppa. Det är svårt att att nästan Den betyder inte så mycket, Nej. nästan. för Nej. att den är så stor. Ja. Så det går inte att för Det är liksom inte miljoner längre, utan det är miljarder. Mm. Tusen, 4 000 miljarder. Mm. Men det som är intressant med den siffran det är ju att BNP samtidigt är ungefär 4 500 miljarder. Så bolån idag utgör nästan 90 av svensk BNP. Och Det är väl det här en sån siffra som många är lite alarmerande kring. Alltså att bostadslånen är en väldigt, väldigt stor del av svensk ekonomi idag. Och Det har skett något successivt skifte sen egentligen de senaste 20 åren. Där statsskulden var högre, successivt sjunkit medan den privata skuldbördan har ju successivt stigit. Så att skulden har förflyttat sig från stat till privat idag. Stämmer. Det har man ju pratat om. Det kan ja. vi komma till sen. Men olika åtgärder för att balansera det där. Mm. På något sätt. Det var mm. någon som lite skämtsamt föreslog amorteringsbidrag. Jag vet inte om det är <laughs> Ah, Nej, det ja. är... <laughs> faktiskt... Jag men har vi, ett förslag på det. Till det där. Men 90 av BNP. Eh, det är en väldigt stor del som lånen utgör. Eh, och, och, men varför är det alarmerande? Då? Vad, vad, är din, vad är dina tankar över det, Jag, så här, När man tittar på de siffrorna som liksom, rätt upp och ner, så ser det ju dramatiskt ut. med den här stora uppgången. Och här Kanske ännu mer om man tittar på uppgången då som andel av hushållens in, disponibla inkomst, och inte som andel av BNP. De ligger väl ungefär på 180 procent idag. Mm. Men det är Men tittar man bara på de hushåll som, som äm, har lån det där gäller ju då alla hushåll, så är ju andelen ännu högre. pratar man om liksom 300–400 procent. Just det. Uh, nej men uppgången är dramatisk, men, men man kan inte bara titta på uppgången. Man måste också liksom gräva lite under det och titta på vad det är som man förklarar den här uppgången. Mm. Uh, och en viktig förklaringsfaktor är att räntorna har sjunkit väldigt mycket de senaste 25 åren. De nominella räntorna har gått ner jättemycket och det beror förstås på att inflationen har fallit, det inte bara i Sverige utan i många andra länder. Men Så det kan här... inte bero på Riksbankens penningpolitik som har fått mycket kritik för det här, utan ja. det beror på någonting. Absolut. Annat? fundamentalt. Vad är, vad är det som har hänt? då? Ja, så om man även tittar bortanför nominella räntor och tittar på realräntorna så har även realräntorna gått ner med ungefär 4,5 procentenheter de sista 25 åren vilket då måste förklaras av annat än inflationen. Mm. Och, eh, med en väldigt låg... Man brukar prata om jämvixränta, real jämviktsränta. Det måste ju Riksbanken förhålla sig till. Eh, och då är det klart att Har man ett läge där inflationen är väldigt låg och Riksbanken måste förhålla sig till att idealräntan är väldigt låg. Då är det inte konstigt att Riksbankens repo-ränta blir låg. Sen kan man möjligen diskutera hur låg den ska vara. så att säga. Att säga. man kanske Möjligen kunde Riksbanken varit lite mer flexibel. Mm. Hur viktigt var det att den var minus en halv? Hade det funkat hyfsat bra om den var liksom noll? istället? Men just det faktum att räntorna sjunkit trendmässigt är någonting vi måste förhålla oss till. Mm. Och Det är också det som förklarar en väldigt stor del av uppgången i just skulden i förhållande till hushållens inkomster. Ja. Men om man så här, i efterhand då, nu är det ju lätt att vara efterklok, men borde man någonstans längs med vägen reglerat hur mycket lån hushållen får ta? För det här innebär ju en risk för ekonomin, att väldigt många är belånade och när sen eventuellt räntorna börjar stiga då kommer det ju öka på räntekostnaderna. Allt annat lika faller konsumtionen. Man har ju reglerat kan man ju säga. 2010 ja. införde vi ju bolagen, taket. Exakt. Det är ju inte det är ett stort ingrepp i storstäderna för ja. många förstagångsköpare. Det ju det. Ja. Mm. Alltså, det. är en jättebra fråga, men det är samtidigt en extremt svår fråga. Jag har nog nämnt i ett par debattartiklar och blogginlägg att om man skulle försöka stoppa hela den uppgång i bolåneskulderna som har uppstått på grund av den trendmässiga sänkningen i räntan då hade man behövt ha till så stora åtgärder att man helt hade förstört hela bostadsmarknaden. Folk måste ju kunna köpa sig ett, bo ett boende. Mm. Så att De som säger då att vi, vi måste göra någonting åt det här, då, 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 då tror inte de riktigt förstår vad det hade inneburit för bostadsmarknadens funktionssätt. Det går helt enkelt inte. Men, men jag tänker att så här, Hade man reglerat hur mycket folk får låna då hade kanske inte bostadspriserna stigit så mycket? Absolut. För lånet blir någonstans det som, att folk kan låna gör ju att de också är villiga att betala Absolut. mer. Och priserna därmed går upp. Absolut. Ja, men så här, man ska ha en rimlig amorteringskultur. Mm. Jag, jag tror att, eh, vi kanske kommer tillbaka till den frågan senare också. Men ha, tar man väldigt högt lån i förhållande till, till bostadspriser och därmed sin inkomst, så måste man ju se till att ändå amortera av ner till en viss vad ska jag säga, minsta nivå för att undvika risker vid fallande bostadspriser om du hamnar i en situation där du är bra med jobb och sådana mm. saker. Så att Det är viktigt. Jag tror att Vissa av de här regleringarna har ändå varit bra. Vi har fått en bättre amorteringskultur i Sverige nu. Men man kan inte gå för långt. Man kan inte helt ta bort effekten av sänkta räntor på bostadspriserna. För Då får man helt enkelt en väldigt dåligt fungerande både bostadsmarknad och kreditmarknad. Mm. Gillar du amorteringskravet? Var det en bra att alltså, När man införde det första amorteringskravet... Det, bara den diskussionen man hade, att det skulle införas fick ju banken och även bankföreningen att själva agera. Mm. Jag tror nog att ändå många tyckte att att vi hade en, en dålig amorteringskultur i Sverige i synnerhet jämfört med hur det såg ut i andra länder. Så att jag, jag tror att det var bra. Eh, jag, är lite, jag ska inte säga att jag, jag vill att man ska ta bort det andra steget i amorteringskravet här, men jag tror att det har haft mycket större negativa effekter eh, på framförallt ungas möjligheter att kunna köpa sig ett boende än vad Finansinspektionen vill göra gällande. Så att där tror jag att man hade kunnat fundera på eh, andra åtgärder. Ett stort problem med amorteringskravets nuvarande utformning är att det bara omfattar nya och inte gamla lån. Det är självklart att det måste vara så, för man kan inte ändra på förhållandena för de som redan tagit ett lån. Men problemet med det är att det skapar inlåsningseffekter. Mm. Ja. Då kan man fundera på om man hade kunnat skapa ett annat system där man hade kunnat undvika de här inlåsningseffekterna. Och där skrev jag faktiskt en, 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 jag tror det var en artikel i DI Debatt när jag var samhällspolitisk chef på Saco där jag föreslog att man skulle kunna ha en modell där man betingar faktiskt ränteavdragen på att man amorterar. Så att ju mer man amorterar Eh, eh, ju mer ränteavdrag får man? man. och då gäller det både gamla och nya låntagare. Mm. Då skapar man incitament till en god amorteringskultur och får bort de här inlåsningseffekterna som nuvarande krav lider av. Så att, mm. Det kanske är någonting man skulle kunna titta på. Mm. Men, men, eh, förlåt, men Regeringen gav ju Finansinspektionen i uppdrag att ta fram åtgärder. Ja. för att minska. Tror du att, att det var en modell som överhuvudtaget diskuterades? Eller hade man... Men när man kom fram till att amorteringskravet var det bästa tror du att man hade väldigt många olika alternativ? att det, väga med? Nej. det tror jag inte. Nej. När jag var chefsekonom hade vi börjat fundera lite på utformningen av ett amorteringskrav, men, men eh, vi fortsatte inte det arbetet och det här kom ju betydligt senare. Sen. Mm. Det var absolut inte... åtminstone inte Så länge jag var kvar på Finansinspektionen var det någonting som låg med i, liksom i analysunderlaget. Och jag har svårt att tro att det låg med senare. Också sen. Känslan var att det gick lite fort där, bland annat eftersom ja, det var ju inte helt juridiskt rätt där. Det var ju komplicerat och det var många juridiska turer. Men det är klart, hade man, skulle man kopplat dem till ränteavdrag kanske inte det heller hade det blivit särskilt lätt, mm. utan det skulle utredas. och så, och så Det hade kanske tagit ännu längre tid. Men jag tycker, nu när man har sett hur det funkar så kanske man ändå kan börja fundera på andra lösningar. Ja. Mm. Men, och hur nära är vi, tror du, fler Uh, liksom lagförändringar gällande bostad och bo boendeekonomi. Skuldåtgärder. Ja, skuldåtgärder mm. liksom. Jag tror, som det verkar nu, att man från Finansinspektionens sida inte kommer att införa liksom ytterligare skärpningar i amorteringskravet eller liksom i bolånetak. Och sånt, utan det som nu ändå verkar ligga närmast till hands, man tittar på bland annat vad som står i januariavtalet, överenskommelsen mellan regeringen och samarbetspartierna, det är ju att man tittar på sådana saker som ränteavdraget framför allt. Då. Ja. Och, och det här är ju motivet att, också att man vill komma åt hushållens skulder. Och Vad tror du ligger i korten då? Är det en eh, successiv nedtrappning? En procentenhet per år eller en till 20 procent? Det är lite så här olika varianter. Som har... ja. Den här successiv nedtrappningen har man ju börjat med i Danmark mm. för några år sedan. och Den har väl ändå än så länge spelat ut sig ganska väl? Jag tror det. Så här. Ska, ska man, så här. man kan diskutera eh, argumenten för och emot att, att liksom, slopa eller reducera, Och Det ska vi göra för det här ja. är intressant. Ja, men, men, så här, men om man ska ja. eh, trappa ner dem väldigt mycket då tror jag att det är A och O att man gör det väldigt långsamt för att inte få stora prisfall. Mm. Nu kan man ju säga att Det är bra med stora prisfall för de ska in på bostadsmarknaden men det är knappast bra för de som har gått in och har höga lån. Så att det, och det, plus att det skapar annan oro i ekonomin, och konsumtionseffekter och sådana saker. Så att A och O är att man trappar ner extremt långsamt. Sen kan man ju diskutera, om man nu ska trappa av, eller göra gör någonting då kan man ju titta på olika lösningar. Om man vill liksom titta på fördelningspolitiska aspekter av en saker. Om sak. Sä säger att du trappar ner dragen från 30 till 10 procent under en lång period. Det kommer att drabba liksom alla eh, låntagare brett mm. och framförallt kommer det drabba de som verkligen har lite eget kapital att sätta in i sitt boende och som måste låna mycket pengar. En variant som, som jag tror möjligen då är mer liksom fördelningspolitiskt träffsäker det är att man istället stället sänker Eh, taket för med hur mycket ränteutgifter man får avdrag för. Nu har vi ett tak på 100 000 kronor. Upp, upp, till, upp till där får man avdrag med 30 procent ska på ränteutgifterna. Därefter får man skattereduktion motsvarande 20 procent av ränteutgifterna. Man kunna sänka det där taket. Eh, och även... Vad är rimligt då? Svårt att säga. Man måste nästan räkna lite på det. Där, ja. men, men i, jag, jag tror att Man skulle kunna sänka det hyfsat. mycket. Men det är ja. klart det finns barnfamiljer då i centrala lägen, i, i, kanske i Stockholm och andra storstadsregioner, som, som det här möjligen kommer att bita lite på. också. Mm. Men jag tror ändå att det har en bättre fördelnings, eh, eh, vad ska jag säga, politisk profil. Mm. Och I synnerhet när man ligger kvar med så låg fastighetsskatt som, som vi har. alltså De kommunala fastighetsavgifterna, som det heter idag Med eh, Man får med väldigt stora lån och med mer normala räntenivåer än vad vi har idag så är värdet av ränteavdragen väldigt, väldigt mycket högre än det man betalar i kommunal fastighetsavgift. Så var det, var det ju inte i början på 90-talet. Man betalar ju lika mycket för en villa i Djursholm som en litet torp i ja. någonstans mm. i landet. Ja. Ja. Tycker du att eh, om man gör någonting med ränteavdragen bör det kombineras med något annat? Det vill säga, om man tar någonting ur, ur folks plånböcker att man kombinerar det där man ger någonting. Jag tror så här, Nu är inte jag politiker, men det är alltid lättare att göra vad ska jag säga, reformer som inte är så populära, om man gör det i paketlösningar. Men Det som pratats om är väl att man vill eventuellt sänka löneskatten? Absolut. Absolut. Och öka är... ja, att Gör man en sån paketlösning så, så vore det bra. Ja. Det skapar incitament till att få folk att liksom arbeta mer, jobba övertid, utbilda sig. Och... och Jag tänker också om det kan lindra eventuella negativa effekter på bostadsmarknaden och konsumtion om man gör, har en sån... Ja, det gör det delvis. Vad säger ja. du om eh, eh, flytt? Alltså vi, vi, du nämnde ju det här inlåsningarna som amorteringskravet har skapat. Ja. Kan man tänka sig någon förändring där på den, på den sidan? Ja, det där har jag ju skrivit lite bloggar och sånt om. också. Det, där tycker jag definitivt att det finns lite att göra. Och, men här är en svår fråga. Därför att många som vill öka rörligheten på bostadsmarknaden de vill, de har sagt ta bort hela reavinstskatten. Men det är ju väldigt... Och införa en vanlig en fastighetsskatt? Ja. NDA. Eller bara att slopa den? Ja, slopa den. Alltså Ekonomen brukar ju säga att man ska göra det. Att ändå höja fastighetsskatten ordentligt men det brukar inte flyga politiskt. Liksom, skatten ska vara legitim också. Ja. Och det, det var inte den gamla fastighetsskatten. Men jag tror definitivt att man skulle kunna höja eh, fastighetsbeskattningen. Men hur som helst, ett, om man tar bort hela reavinstskatten och har jag inte siffran i huvudet, här, men så skulle, det, skulle man tappa väldigt mycket skatteintäkter. Och I någon mening kan man ju säga att eh, eh, det är ändå en gratisvinst man har fått. Och I valet mellan att sänka skatten på arbete och sä, sänka skatten på gratisvinster från kapitalvinster Bostad tycker jag själv att valet borde vara ganska enkelt. och bättre att sänka skatten på arbete. Hade vi obegränsat med resurser kunde man ju tänka sig att ta bort hela riavinskatten. Däremot tycker jag då att med det sagt så kan man ändå fundera på hur man skulle kunna göra det mer förmånligt och öka rörligheten. Så att det man diskuterat nu inom ramen för det januaravtalet är att man ska ta bort eh, räntebeläggningen på uppskogningen. Mm. Mm. Idag är det ju så att med de här låga räntorna man i kan, princip kan tjäna på och ta ett banklån och klara uppskovet. Men det tror jag ändå är ett, ett steg i rätt riktning. Det skulle ju inte... men hur mycket ger det? Nej, men lite grann. Men alltså det, det skulle inte ge lika ja. mycket som att helt slopa revisionsskatten, det är klart. Nej, men, men det är ju också. Det är, slopa revisionsskatten, det kommer ju ingen införa. Det kommer ingen, Men framför allt nu har man ju då. Eh, förut hade man ju tak på med hur mycket man fick skjuta upp. Ja. Och det, det taket försvinner nu, eller det taket kommer tillbaka 2020. Ja, för det var det fyra att, år tillfälligt. Ja. Som det, mm. Så att det måste ju också vara andra rimliga åtgärder. Att man ser till att få göra fullständiga uppskov obehindrat. Då, för all framtid. Det är kombinationen här att man tar bort räntebeläggningen gör ju ändå någonting, tror jag. Ja. Man ändrade också hur man får beräkna uppskovet om man flyttar till något... Billigare. Just det. Och tror jag, eh, exakt. Tror du, min känsla är att inte jättemånga känner till den regeln och inte jättemånga utnyttjar den. Ja. Har du någon bild av det? Där? Ingen statistik. på det, det men jag tror att det är som du säger. Och frågan är om man inte skulle göra ännu mer förmålet. Många mm. pratar om att många äldre och pensionärer bor kvar i dyra stora villor mm. och släpper inte dem, och flyttar till något liksom mindre. Så Det tror jag också vore, <här> vore liksom en välgärning när det gäller det. Att man gör det ännu mer gynnsamt. Mm. Men, jag bara vill eh, låt oss filosofera lite. Om vi tar ett steg tillbaka. för Man vill ju öka rörligheten för att det vore mer sunt för liksom, ekonomin. och En fastighetsskatt då, bara liksom, lägger på en procent per år. På eller vad, vad, vad var fastighetsskatten tidigare? Jag kommer inte ens ihåg det. Alltså den, den sänktes i flera omgångar. Ett har uppe på, alltså när, man, när man gjorde 91 års skattereform då hette det att skattesatsen borde vara runt 2 av, av taxeringsvärdet. Ja. Sen var den 1,7, sen sänkte man den till 1,5 och sen var den nere på 1 av taxeringsvärdet tag innan man då det, tog bort den och er, er, ersatte den med en kommunal fastighetsavgift. Ja. Men nog skulle man kunna höja den kommunala fastighetsavgiften och kanske även differentiera den lite så att den inte är i, i princip samma överallt. Och alltså, höja taket. Då. Ja, absolut. Ja. Exakt. Men om man skulle införa en fastighetsskatt igen, eh, hur var rörligheten på sig 90-talet? För Det, det påtvingar ju en viss rörlighet i och med att de som sitter med sina stora villor och, och är liksom ensamma, kom, det kommer vara svårt att betala 1% på taxeringsvärdet ja. i årlig skatt. Ja. Jag vet inte hur stor det var på 90-talet, men, men definitivt så höjer man den löpande beskattningen och mm. sänker skatten på i försäljning så borde det ha rätt stora effekter på rörligheten. Ja. som du säger. Mm. Det är inte som sagt moraliskt, Det var ju därför man tog bort den, för att den var inte moraliskt helt försvarsbar Men om nu rörlighet är så extremt viktigt, då är det en väg att gå. Ja. Varför går man inte då? Nej, men jag tror... Det är inte så viktigt antar jag? Nej, men som jag sa när jag, jag, när jag presenterade mig själv, här, när jag jobbade då med fastighetsskatten då i, i, liksom i tre år på skatteavdelningen, alltså det var allvarligt talat så att det ringde flera personer varje dag som ja. var ursinniga på den fastighetsskatten. Och jag tror att... Ett skäl till det var att, att man, liksom, man, man betalar skatt på en icke-monetär inkomst. Mm -hmm. man, ta, man kan liksom inte ta bort tre tegelstenar. Med... Och det, och det är därför många nationalekonomer de gillar den. också. För ja, att det finns ju där, den är inte så riktig. Man ja. kan inte, ja. Ja. Men den är inte så populär bland potentiella väljare. Nej, utan Vi ekonomer kan tycka att det här är en teoretiskt sett jättebra skatt. det det. det är är Precis du säger, en skattebas. Och så där. Men, men den ska också vara legitim för att flyga politiskt. Ja. Jag tror att Den går att höja lite. grann. Men jag jag tror inte att det just nu åtminstone, är realistiskt att återgå till de nivåer som man hade på efter 91 års skattereform. Och som du säger, Det verkar inte vara det som ligger nu i korten i januariavtalet? Nej, det är enklare det att göra nåt åt ja. Ja. För där, där behöver man liksom inte ta då pengar av en, mm. eller skatt av en icke-monetär inkomst. Utan här reducerar man en subvention. istället. Ja, men för jag tänker, sen investeringssparkontot infördes för 5-6 år sedan. Det är, ju i, det är lite samma tanke. Du betalar en liten skatt varje år oavsett hur värdet går på tillgångarna. Uh, så den är ju inte helt liksom, främmande för folk idag. Men, men likväl den är ju som sagt moraliskt svår att försvara. Så det antar att det är en avvägning från politikerna. Hur viktig är rörligheten? Ja. Versus, ja, vi måste fånga väljare ja. inför nästa mandatperiod. Absolut. Men okej, okay, om vi går tillbaka till ränteavdraget. Då. Mm. Eh, varför vill man ens ta bort den? Om man bara tänker så här, personligen, var är ganska nice att få 30% avdrag på sina <laughs> lån. <laughs> så att De flesta gillar ju det. och Det är därför <laughs> vi har kvar den, för den skulle <laughs> ju bara vara några, några år under 90-talet. Och Här sitter vi 20 år senare och har fortfarande svårt att släppa det. Men varför är det så viktigt att vi behöver se över den? Så här, jag får nästan backa egentligen till 91-års skattereform för att tala om varför vi har ränta och drag överhuvudtaget. Det är jätteintressant. Ja, och då är det så att eh... Man ville ha då en enhetlig kapitalinkomstbeskattning. Och med en fastighetsskatt som då man hade då tänkt skulle vara uppemot 2 av taxeringsvärdet så var man, var man tvungen också att ha ränteavdrag som skulle matcha det där så att man skulle få vad ekonomer brukar kalla ett neutralt skattesystem. Mm. Man skulle behandla lånat och eget kapital alltså på samma sätt. Och då kan man visa teoretiskt sett att man skulle helt enkelt ha ränteavdrag. Eh, lite förenklat som man kan man säga att ränteavdragen borde uppgå i genomsnitt ungefär till, till, till samma nivå som fastighetsskatten. Det, är lite förenklat. Det var ett skäl. Det andra skälet var att om man tittar på beskattningen mellan olika upplåtelseformer och jämför ägda bostäder med hyresrätter mm. så kunde man också visa, eh, jag också i en ekonomisk debattartikel att, att, att fastighetsskatt och räntavdrag var motiverade sätt till, till att få en, en likvärdig beskattning med den i hyresrätter. Vad har hänt sen 90-talet? Ja, som du säger är kvar men fastighetsskatten har, har reducerats kraftigt. Eh, nu är ju visserligen räntorna väldigt låga så värdet av ränteavdragen tror jag, ligger inte jättelångt ifrån vad man drar in i idag. Men vid ett mer normalt ränteläge så kommer ju förstås eh, värdet av ränteavdragen att öka. kraftigt. Och det finns ju sådana, Konjunkturinstitutet gör ju ja, såna prognoser. Precis. Är det så här 60 miljarder om tio år, eller något, förutsatt att räntan stiger? enligt deras prognoser om jag inte ihåg exakt men någonting mm. det kommer stiga väldigt mm. mycket intäkterna för staten eller vad pratar kostar det för staten om man nu ja. ser det som ja. Mm. Ja. Ja. Så det, då ska man säga, det skulle också kunna egentligen vara ett argument för att liksom ändå gör, titta på, på, på ränteavdragen. Men vad Konjunkturinstitutet också visade i den här rapporten som du hänvisar till det är att om man tittar på hela kapitalinkomstbeskattningen så, är, så skulle faktiskt eh, den offentliga finansiella effekten då för staten gå plus minus noll över höjda räntor för man kommer även öka skatteintäkterna på andra eh, kapitalinkomster. Mm. Men om man bara tittar på boendebeskattningen, då, då, är klart att då är, blir nettot negativt för staten. Då ser den lite läskig ut? Ja, då ser det lite ut, den, ja, den läskig ut. Mm. Mm. Därför behöver vi nu se över det här. Uh, och, och rimligtvis det som finns i januariavtalet är ju att den här ska upp på bordet ja. och det har diskuterats en del. Uh, du har varit ute själv Frida och sagt mm. att är det någon gång man ska trappa ner det så är det ju nu. För nu är det inte utgifterna är så låga? Jag har ju tyckt det egentligen. När jag ser nu så har jag egentligen menat sedan 2015 kanske. Ja. Mm. Därför att det har varit ändå tillfällen, men om man nu vill göra den här förändringen så är det ju ett bra tillfälle när räntorna är låga. Just för att, och som du nämnde då, att äh, äh, ränteavdragen är ju, det är ju mindre belopp, det har ju mindre mm. betydelse för hushållens plånböcker mm. just nu. Ja. Äh, så att Ja, man har ett fönster och nu vet vi inte om räntorna, hur mycket de kommer stiga, men det är ju på väg att stängas tänker jag om ja. vi går mot ett skifte med, med Ja. Ja, men jag tror att det är så här. Jag får bara lägga till en sak? Där. Jag tror att det är helt rätt att om man ska göra det så ska man göra det i ett lågränteläge. Det är enklare framförallt av politiska skäl och det biter mindre i folks plånböcker. Men om man tittar på effekten på bostadspriserna då får man tänka att bostadspriserna bestäms ju inte bara av räntorna just idag. Utan Bostadspriserna bestäms ju av någon form av tänkt normalränta sätt över hela livslängden. Och Där är det så att bostadspriserna påverkas inte så mycket av, av vad ränta, räntan är just idag. Så att effekten på bostadspriserna om man snabbt skulle trappa ner ränteavdragen påverkas inte särskilt mycket om man gör det i ett lågränteläge. Det vill jag gärna lägga till. till det du säger. Mm. Men av politiska skäl tror jag att det blir tydligt enklare att göra mm. nåt nu när räntorna är låga. Mm. Men hur menar du med att bostadspriserna inte påverkas så mycket av ränteläget? Jag men, tycker att det har stora psykologiska effekter. Ja, absolut. Så kan ja. det vara. Absolut. Men man måste tänka, när man köper en bostad så kan man ju inte bara tänka på vad, hur låg är räntan just idag, utan här ska du kanske bo. Att du köper ett små hus med en genomsnittlig innehavstid på 30 år, du ska bo i 30 år. Mm. Då måste ju du tänka på, vad, vad är en normal ränta under de här 30 åren? Men tänker Jag folk så, så då? då? Jo, men, gud, oh. men alltså, annars, annars skulle bostadspriserna vara ännu högre. För Jag tänker att det är just kanske en del av problemet, att det ja. är väldigt många som inte tänker just ja. så där. Och att Det är därför som bostadsmarknaden påverkas väldigt mycket exempelvis i diskussionerna om ett eh, eh, utökat amorteringskrav. Var, bostadspriserna föll hösten 2017, amorteringskravet infördes våren 2018. Mm. Och Det var liksom bara diskussionerna där som fick folk att... Jag, jag, jag är bara eh, osäker ja. på om det är så gemene man tänker. du, du, har säkert, du, har säkert... du, du tänker säkert jag, jag tror inte att alla gör det. Så här då, om jag ska modifiera mitt uttalande lite. Här. Men, men jag tror så här, många ungdomar som inte har varit med tidigare, det är klart, de, de tänker säkert som, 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 som du framställer det nu. Och det är klart även när jag pratar med bekanta, när man säger att räntan kan gå upp med flera procentenheter. Så, ah, kan man verkligen mm. göra det? Ja. Men det görs lite undersökningar, inte minst av Konjunkturinstitutet, där man tittar på, verkar hushållen ha rimliga förväntningar om framtida räntor och sånt. Och de visar inte särskilt anmärkningsvärda siffror. faktiskt. Mm. Så att, men absolut, jag tror att det finns psykologieffekter och sånt också. Men jag tror att I genomsnitt så har hushållen hyfsat rimliga förväntningar på ränteutvecklingen men det finns säkert en klick personer, kanske många ungdomar som inte varit med tidigare som, som eh, kanske inte riktigt har hänsyn till det här. Men så är det ju så, och det är viktigt att lägga till också, när, när, bank, när vi banker beviljar eh, bo, bostadslån så gör ju vi det eh, och vi gör, gör sådana kalkberäkningar där vi stressar hushållens ekonomi. Så att Vi ger folk bara bostadslån om de klarar en ränteuppgång till 7 procent. Mm. Jag tittade på en sån där ganska noga och jämförde lite banker emellan någon gång. Eh, då tyckte jag en sak var, det här är lite stickspår, men lite oroväckande var att man använde ju inte faktiska utgifter Nej. utan Konsumentverkets eh, schablonbelopp som jag tyckte såg otroligt låga ut. Så att eh, om min ekonomi... Om banken säger att de har testat min ekonomi, att jag klarar 7 ränta, så är det ju inte hur jag har konsumerat utan hur, den, ja, hur Konsumentverket ja. tror att genomsnittet konsumerar. Ja. Och För mig så stämde... Jag kanske konsumerar väldigt mycket. jag vet inte. Vi är en barnfamilj hemma. Eh, men, men jag kände inte alls igen mig i de här beloppen. De Nej. såg väldigt låga ut. Ja. Eh, kan det ligga någonting där att de här eh, kalpen inte alltid är så träffsäkra just för att man har valt att göra på det sättet? Absolut. De fångar ju inte precis som du säger, alltså, vad ska jag säga, en genomsnittlig konsumtionsportfölj utan det, det är någon form av liksom, minimigräns för... Liksom, för så här. Det var verkligen minimum. Ja, min. Absolut. Vi vill ju inte göra stora kreditförluster på, på när vi lånar ut. pengar. Och därför måste vi ha någon kalkyl för liksom, vad, hur, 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 vad är den minsta utgiftsnivån är. Tittar man på, Och titta på vad som hände på 90-talskrisen... Folk betalar alltid i princip sina bostadslån. Man drar först ner på andra saker. Så att sett ur ett kreditriskperspektiv så tror jag att det är inte helt fel att räkna på det här. Sättet sätt till effekterna på hur mycket folk ner på sin, tvingas dra ner på sin konsumtion vid en försämrat ekonomiskt läge. Ja, då hade det varit bättre att räkna på någonting annat. Så att jag tror Man får skilja lite på den riskbedömning som vi gör, när, när, som är bankens, uppgift. Som, som är bankens ja. mm. uppgift och hur skulle effekterna bli på makroekonomin mm. när folk är på konsumtion. Mm. Det, där skulle man kanske då utgå från andra siffror. som du sagt. Och jag som konsument, då, när jag får det här beskedet Ja men din ekonomi klarar 8 ränta, utan problem. Jaha. då kanske man ska ha det i bakhuvudet. Ja. Och dessutom ser ut så att nu många producenter nu tycker att banken använder för höga kalkylräntor när räntorna är så låga. och Vi räknar ända upp till 7 mm. Men där kan man ju säga då att eh, vi kanske kompenserar just det du säger att man har lite dåligt tilltagna mm. vad ska jag säga, konsumtionsutgifter med att lägga på lite på räntan. Mm. Det är nog klokt. Jo, för alla lyssnare, och även själv behöver ju tiden sin egen ekonomi. Eh, och jag tänkte... Det som också är ganska slående idag är ju den här räntekvoten. Alltså hur mycket av ränteutgifter som försvinner av hushållens disponibla inkomst. Ja. Den är ju extremt låg. 2,5% procent av hushållens disponibla inkomster försvinner i ränteutgifter. Det är ju en naturlig konsekvens av låga räntor. På 90-talet så låg den där upp mot 10-12 procent. därför jag reflekterar jag lite över det här uttrycket att det sista man alltid betalar är sin bostad. För så har det alltid varit historiskt. Men bostaden har också varit väldigt mer påtaglig historisk än vad den är idag. Nu har vi ju som tur var kompenserat med ett påtvingat amortering. Så att det försvinner ändå ganska mycket pengar varje månad till ens bostad. Sen är det inte så mycket räntor idag utan mer är ju amortering för alla åtminstone nya bolånetagare. Men, men den här räntekvoten. Eh, hof, den, den är ganska oroväckande. Rent också ur ett så här samhällsperspektiv. att Det är väldigt lite som försvinner till ränteutgifter. Men vad händer sen när räntan stiger? Ja. Då kommer ju det dra ner på konsumtionen ganska mycket. För den där kommer ju allt annat lika att börja stiga. Mm. Den kommer definitivt att, att börja stiga förr eller senare. Ja. Eh, och det kommer förmodligen slå lite på, på hushållens konsumtion, övriga konsumtion. så att säga. Ja. I Lasse Svensson, alltså för detta vice riksbankschefen professor i nationalekonomi har lite på det här också, och tittat på vad forskningen säger här. I de länder där, där man hade en väldigt stor eh, prisfall och också hade en stor nedgång i, i den i, i privata konsumtionen där hade man i rätt många fall använt bostaden som... Eh, eh, alltså belånat den för konsumtionsändamål. Mm. det har man gjort även i Sverige men vi kan inte se att man har gjort alls i samma utsträckning som man har gjort i flera av de här andra länderna som fick problem det kan ju ändå hända att man drar att man ner sin konsumtion när bostadspriserna faller, man sitter med lån men just den där att man använder liksom övervärdet i bostaden som någon form av kreditkanal, den är inte alls lika påtaglig i Sverige som i många andra länder så då återigen kanske det är mer en psykologisk effekt man känner sig ja, det lite tror jag. fattigare ja, det, tror jag. Helt det är en balansräkningseffekt så att ja. säga. Mm. N när och på vilka länder hade man gjort den här undersökningen? Det här måste vara 90-talet eller? Jag, tror, jag, måste, jag kommer inte ihåg alla länder här, men det är att titta på Danmark, tror jag, Holland och lite andra länder. Okej, okay. ja. Ja men du Robert, jag tänkte så här. Vi, avslutningsvis, vi vill skicka med våra lyssnare så mycket tips och tricks. Uh, så att vi, vi kör lite Rapid Fire. Ja. Yeah. Rörligbunden ränta är en sån som diskuteras mycket. Ja. Vad är din ställning där? Okej, lite snabbt då. snabbt <laughs> Historiskt sett har man, har man i princip ja. alltid tjänat på att välja rörlig ränta. Ja. Men det, Med tillägget då, till för att det alltid kommer att vara så. Och att räntorna har fallit under väldigt lång exakt. tid. som du nämnde i början. Så, Exakt. Så det är inte så konstigt att det har varit så under lång tid. Så att säga. Jag brukar säga, jag ska inte ge råd som chefsekonom på SBAB, men jag brukar säga att har man goda marginaler i sin ekonomi så, så är det bra att veta att man historiskt sett ändå har tjänat på att välja rörlig ränta ränta. Eh, då behöver man inte vara lika rädd för att välja rörlig ränta för då har man marginaler om räntan går upp. Vet man med sig att man har väldigt små marginaler i sin ekonomi, har köpt ett, ett dyrt objekt och har hög belåningsgrad eh, ja, då kanske man, och, och vill sova gott om natten, eh, då kanske ändå man ska fundera på att, att binda hela eller dela sitt lån. Och Då är det bra att veta att just nu är det väldigt små skillnader mellan rörliga och bundna räntor. Historiskt små skillnader just nu. Det är en bra försäkring, det är ja. kort och gott så. Absolut. Ja, så man tjänar historiskt sett på rörlig, men försäkringen kan ju vara väldigt betryggande psykologiskt. Ja. Men du, är det låga ränteläget då? Håller den på att gå mot sitt slut? Nu har ju räntan börjat stiga, men den har börjat och det är marginellt än så mm. länge. Vi är fortfarande i negativt ränteläge. Eh, när får vi se normaliserade räntor? Det är superknepigt läge nu tycker jag. Jag tror så här, jag måste skylla på vad händer med räntan på sikt? Alltså trenden underliggande, trendräntan. Och vad händer med de korta räntorna på grund av konjunkturläget? Det, man måste ha liksom koll på bägge de bitarna. Eh, om vi börjar med den första frågan, liksom, så, så trendräntan då, så sa jag ju att räntorna har fallit de senaste 25 åren, och framförallt realräntan då med 4,5 procentenhet på grund av det, som strukturella faktorer. Mm. Och Tittar man på vad forskningen säger när det gäller den biten... Så de strukturella faktorer som har lett till kraftigt sjunkande realräntor där säger man att många av de faktorerna kommer att finnas kvar under överskådlig framtid. Det är alltså faktorer som har ökat sparandet i världen och minskat investeringar. Det drar ner i realräntan. Mm. Så att Jag tror inte att man ska förvänta sig att realräntorna hoppar upp till de nivåer som man hade say, för 20 år sedan, Utan Realräntorna kommer förbli ganska låga. Och Det kommer också hålla nere både de korta och, rörliga, ö, korta och långa räntorna i Sverige. De närmaste åren. Så att jag tror inte de kommer gå upp, men inte alls till våra gamla nivåer. Det tycker jag att man kan vara hyfsat en, trygg med. En snabb fråga där också. Hur mycket bidrar sånt alltså, megatrender som så här globalisering och digitalisering, som också håller nere... Inflationen, exempelvis. Absolut. Det, alltså, det, det, hur mycket ja. bidrar sånt i den här trenden? Ja. Ja, men de påverkar ju, det kanske påverkar mer inflationen, de nominella räntorna men även kanske de realräntorna. Det där är jättesvårt. Vi vet inte. Det där helt enkelt. Ja. Men, men, men Allt är osäkert, men ganska låga långräntor även de närmaste åren. Och När det gäller korträntan, och rörliga och tre månaders bindningstid vad händer med reporäntan? Då är ju, har vi ett jätteosäkert läge nu. Kommer de här höja i höst? Jag vet inte. Vi, I vår senaste ränteprognos ligger vi inne med en räntehöjning i höst. Mm. Nu kommer det här nya inflationsutfallet eh, CIS, som pekar på väldigt svag underliggande inflation när man plockar bort sånt som bensinpriser. och såna Just saker. Det kom i för tisdags. Förra veckan. Ja. Mm. Och nu tror ju många att det kanske inte blir någon mer reporäntehöjning i, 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 i år utan först nästa år. Så... Att, så här, nu var det ett långt svar ändå. Men alltså, korta, jag tror att den rörliga räntorna kommer att bli ganska låga i, i, i närtid. Och Sen har vi ett osäkert konjunkturläge där det är svårt och veta exakt hur det blir. här nu. Ja. Amortera eller investera? Vi har varit inne lite på det här med amorteringskultur. Nu har ju det påtvingats genom de två senaste amorteringskraven. Mm. Uh, men vad är din känsla med hur, hur man ska ha balansen i sin privatekonomi? Hur mycket mm. bör man amortera? Vad, vad är en rimlig skuldsättning? Om man men... inte faller under amorteringskravet då, om man får välja fritt. Ja, så exactly. Vad är en bra nivå? Om vi glömmer bort amorterings... Jag skulle resonera ungefär så här. Jag var väl inne lite på det tidigare. Om du, om du har ett väldigt högt lån i förhållande både till din inkomst och till värdet på bostaden, då skulle jag personligen åtminstone se till att amortera ganska friskt de första åren, mm. så att man får ett visst fallhöjd. Vad händer om bostadspriserna skulle falla med 20 procent? Så att jag inte riskerar att behöva sälja mitt hus i ett läge där lånet är högre än värdet på huset. Så skulle jag nog tänka lite. Det är steg ett. Men jag ska också se till att jag kan spara så jag har en, en viss finansiell buffert. Eh, om jag menar bilen kan paja, du behöver köpa nytt kylskåp och sånt. Du så så kan ju inte lägga in all, allt kapital i amorteringar. Eh, utan Se till att du har en finansiell buffert. Först när du har uppnått bägge de där delarna då kan man ju börja fundera på liksom, att investera i vad ska jag säga, mer osäkert sparande som aktier och sådana saker. Så, att, så skulle jag resonera. lite kort. Vilken belåningsgrad tycker du att man kan känna sig bekväm med? Jag tycker nog kanske att man ska ner till runt 70 så man kan klara ett prisfall på 30 Men sen måste man fundera lite på längre sikt också när jag går i pension hur högt lån ska jag då ha i förhållande till den pension jag förväntas ha? Och Då ska man nog kanske amortera lite till. Just det, På så sätt så är amortering ett pensionssparande. Det kan man ju säga. Kan man säga Å andra sidan kan man ju säga då att jag kan ju spara på annat sätt. Än i huset. i Om jag tror att jag får bättre avkastning i aktier på lång sikt vilket man ofta får, så ska man ju säga att ja, det är väl bättre, då, om man tänker som liksom optimalt port portföljval att spara i aktier. Då. Mm. Å andra sidan kan man säga att det är ett osäkert sparande. Amortera är ett helt säkert sparande. Mm. Men det ger inte så jättemycket. av är... den här svåra frågan. då, det? är Mycket faller tillbaka på ens egna privata ekonomi. Absolut. Uh, börsen historiskt sett ger ju mer än ja. räntan du betalar ja. på ditt bolån. Ja. Men det är ju just den där om ifall att bostadsmarknaden viker, vilket den kan ju göra. Ja. Sen är det ju inte högst troligt att vi får en 90-talskrasch med halverade bostadspriser. Uh, men även det har ju hänt. Ja. Så att, eh, Man måste hela tiden tänka på hur, hur ser min ekonomi ut? Ja. Har jag en rimlig eh, skuldnivå ja. i förhållande till ja, mina övriga finansiella tillgångar? Och ja. Även pensionen behöver man ju väga in. Där. Ja. Men däremot att så många hävdar att man ska amortera av hela sin skuld till man går i pension, mm. den har jag lite svårt att förstå. Ja, den har jag också svårt. Det är ingen optimal portföljval. Nej. Nej. Ja. Den, är vi, den är vi rådande överens om. Ja. Du Robert, vi skulle nog kunna prata i all evighet om det här. Det får nog kanske bli uppföljningar helt enkelt. Jag kommer gärna igen. Du, stort tack för att du kom hit och uh, bollade lite boendefrågor med oss. Tack själv. Och uh, hoppas att det har hjälpt er lyssnare att bli lite klokare i er boendeekonomi. Och Jag tror att vi avslutar med de orden. Tacka ja. för oss. Och tack. Sen så tack så mycket. Sen hörs vi nästa vecka. Tack.